Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Det här är video nummer 2, adventskalender då som sagt. Och i den här videon ska jag öppna, det här är en jag brukar köpa, jag har köpt den här typ 2 år i rad innan. Det är Reese's chokladadventskalender, det är en 24 dagars, den köper jag alltid då på normal, den finns ingen annanstans vad jag vet. Och det är, Reese's är då ett amerikanskt chokladmärke som finns även här i Sverige då. Och den här kostar 118 kronor, ja, så det är ganska okej pris tycker jag ändå. Det är inte svindyrt liksom. Det är ju bra kvalitet, lite bättre kvalitet på den här chokladen kan man säga än de här jätteenkla chokladen som finns. Och det är jordnöt i, så det är nedläggare ska ha gjort att det, så köp inte den här då, utan köp någon annan chokladvänskan som bara har liksom choklad eller något annat som ni vet att ni tål. Så. Men i alla fall, annars kan nog de flesta som tycker om choklad köpa den här. Och som sagt, det är sådana här med vanliga luckor då, så att jag har pincett här för luckorna är jobbiga att öppna så. Perfungen kan vara lite dålig ibland. Och sådana här kalendrar som har luckor, vanliga luckor. Jag lägger alltid produkterna under videons gång och det är därför jag har sådana här korg då. Och sen i slutet av videon gör jag en sammanfattning vad som kommer med i kalendern och betygsätter mellan 1-5 helt enkelt. För att se om jag kan rekommendera kalendern för er eller ej. Och som sagt, som jag ser de flesta av sådana här adventskalendervideor. Jag gör sådana här videor för att dels för att jag älskar adventskalendrar. Och dels för att jag försöker hjälpa er att hitta den rätta adventskalendern för december månad helt enkelt. Kan hända att jag kommer att öppna någon enstaka även i december, men då får ni i så fall hålla utkik efter dem nästa år då, ifall det skulle vara så. Så ja, vi börjar helt enkelt då med nummer 1 såklart, som vanligt. Och i den här så kommer det vara både vit choklad, mjölkchoklad och mörk choklad tror jag. Alla de här 3 sorterna som finns, jag tror att det var så i alla fall. Jag får med det. Svårt att komma ihåg ibland. Men nu börjar vi. Nummer 1 har vi här uppe. Och som sagt, preferingen är inte alltid den bästa på sådana här kalendrar med traditionella luckor. Nu kommer jag inte ihåg exakt vilken som är vilken här, men ja. Jag tror att de här med vitt papper är vit choklad. Jag kommer inte ihåg exakt, men ja. Lucka nummer 2. Var har vi 2:an då? Den var inte lätt att hitta. 2, var är du där? 2 har vi här på höger sidan. Jättesöta små luckor där. Just det, och de här med guldpapper, jag har för mig att det var mjölkchoklad tror jag. Om jag minns rätt. Nummer 3, här har vi det i mitten någonstans här. Och jultomtens ansikte. Till det med gult papper, då är det säkert mjölkchoklad eller mörk choklad. Något av dem. 4 såg jag där, den är upp på texten här. Ska vi se. Då är det något med vit choklad, för det är med vitt papper. Det är bra att, det är, att de har papper runt om i alla fall. Så, hittar vi lite igen. Lucka nummer 5, den här kommer förmodligen också gå ganska snabbt att öppna. För det finns inte så mycket att säga liksom. Men i alla fall. Lucka nummer 5. Gult papper, eller guldpapper kanske man ska, men snarare det kanske. Nummer 6, vad är lucka nummer 6 då? 7 såg jag där. Och i lucka nummer 6 någonstans. Hallå, 8 såg jag också. Där är nummer 6. Inte alltid lätt som sagt, när de ligger i oordning så får man ju leta lite. Nu är vi en vitt papper, då är det antagligen vit choklad, gissar jag på. Så. Nummer 7 har vi här längre ner. På ena foten på jultomten. Ska vi se, här till med guldpapper. Nummer 8, den såg jag här. Där. På tomtens dräkt. Till med guldpapper. 9 då, vad är den då? 9 här har vi högra kanten. En till med guldpapper.
10 då. Den har vi lite högre upp. Nummer 10 har vi den med vit papper. Oj. Svårt att greppa tag ibland. Nummer 11. Vad har vi den då? Här har vi 11 här. 11 i nedre högra hörnet. Jag har varit in med guldpapper. Nummer 12. Nu är vi halvvägs i kalendern. Vad är 12 då? 12 har vi på vänstra kanten. En till med guldpapper. Okej, nummer 13 ska vara nu. 13, 14 såg jag där. 13 har vi uppe i övre högra hörnet. En till med vitt papper. Okej, 14. Var vi 14 någonstans då? 14 har vi lite längre ner. Ytterligare en med guldpapper. Hoppas ni inte tycker det här är tråkigt. Men i alla fall, det blir lite repeats liksom. När det är sådana här kvällande. 15 då. Då har vi på vänstra kanten. En till med guldpapper. 16. Den har vi längst upp. I mitten. Ungefär. En till med vitt papper. 17 ska vara nu. Längre ner här. På högra kanten. En till med guldpapper. 18. Den nu i mitten. Guldpapper. 19 snett ovanför. Kan man säga. Ja. Mitt papper igen. Nu ska vi ha nummer 20. Har vi 20 då? Jag såg den här. Där. Det är på... En rolig design. Typ tomten har sån här barrikapp som ögon. Det är roligt. I nummer 20 så har vi en till guldpapper. 21, vad är denna? Där. Vänster kanten. Ytterligare en med guldpapper. Nummer 22, då, vad är denna? 22 här. Typ mitten någonstans här kan man säga. Mitt papper igen. 23 har vi i nedre vänster här. Okay. Det var dagen innan jul. Guldpapper. Och nummer 24 är stor lycka, så det är bra. Då är det så stora buddycaps. I nummer 24. Så det slutar ju väldigt bra. Det är med den här, sån här vita bara. Vit på fan. Då får man två stycken i sista luckan. Så det tycker jag är ett bra avslut faktiskt. Så att, och det var Reese's Peanut Butter Cups chokladadventskalender 2024 öppnad. Jag ska göra en liten kort sammanfattning. Kommer jag gå på tonen ganska fort då. Eftersom det finns inte jättemycket att säga om just en sån här adventskalender. Vi fick då två stora såna här Butter Cups med vit choklad då. Det är lite man fick på julafton. Tycker jag var ett bra avslut. Och sen var det i resten av luckorna är de minisar. Så med vitt papper så är det ska se, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jag tror det är bara mjölkchoklad och vitchoklad tror jag i resten här. Så det är 1, 2, 3, 6, 8 stycken med vitt papper. Så det är en av dem som det är vitchoklad på då. Vi ser på. Och sen med guldpapper så är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 stycken då med guldpapper. Och det är nog antingen mjölkchoklad eller mjölkchoklad. Jag kommer inte ihåg exakt. I alla fall. Så att gillar ni, om ni ja, så länge ni inte är allergiska mot jordnöt så kan ni ju köpa den här. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon och jag ger betyg på den här. Jag har ju som sagt haft den här 2 år i rad innan. Så jag tycker den är ganska trevlig. Men eftersom det är väldigt mycket fyllning i de här så är den ganska mättande kan jag säga. Men goda. Så att jag kommer inte ihåg exakt vad jag gav för betyg på den här förra året.
tror jag gav 4 av 5 eller något sånt där. Men jag ger nog 4 av 5 i år också faktiskt. Så den är rätt bra ändå. Så jag rekommenderar den till alla då, förutom de som är Jonas-allergiker såklart då. Så att hoppas ni tittar om den här videon. Och det här var den sista videon för idag tror jag. Nu behöver jag ta det lite lugnt och så. Men tryck tummen upp om ni tyckte om videon. Kommentera någonting jättetrevligt här nedanför. Och tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck gärna på notisklockan så får ni en notifikation varje gång när jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Ni får jättegärna följa mig även på Instagram och TikTok. Så syns vi på tisdag igen med en ny video nästa vecka. Glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor som jag älskar väldigt, väldigt, väldigt mycket. Ursäkta. Och jag uppskattar all kärlek och allt stöd jag får från er såklart. Så syns vi snart igen helt enkelt.